Och då har vi checkat in på hotellet och efter ett tag ska vi se på underhållningen. Yeah.
Efter en timmes fantastisk underhållning fortsätter de utomhus, där de lastar en massa tyngder på mannens bröst. Ja, det var en timmes otrolig underhållning som tyvärr inte ger rättvisa på filmen. Sen är det dags för middagen och det är svårt att läsa menyerna då det bara är med kinesiska tecken. Och här dansar man för full. Det är populärt med dessa motionsdanser som samlar hundratals människor till parkerna. Tidigt nästa morgon är vi på väg till ett annat berg som ligger 4 mil från Sangiai. Det är väldigt kuperat landskap runt Sangiai. Det byggs i Kina. Här bygger man en bro som ska gå högt uppe över staden och dalen. Då är vi framme och härifrån ska vi ta linbanan vidare. Vi är tidiga så vi slapp köandet och får gå ombord nästan omgående. Linbanan startar inifrån stan och går upp till berget Tianmen. Man åker över busstationen, över gator och över järnvägsstationen. Morning baby. Morning. So you mean with me one day is 2 days work? Yeah. Good. Hon tycker att en dag med mig motsvarar 2 normala dagar. Men jag har inte kommit hit för att sova och jag lämnar Sangiang i eftermiddag redan. Och nu har vi lämnat stan och fortsätter över landsbygden. Den här linbanan är världens längsta passagerarlinbana och den är hela 7,2 kilometer lång. Färden upptar ungefär en halv timme. Man kan även vandra upp till berget längs en led, men det tar nog bra många timmar. Här i Sangiang finns en hel del att uppleva och se. Förutom dessa berg finns det flera vandringsleder. Man kan ge sig upp på floden Maoyan som även kallas för klippfloden, eftersom klippor på upp till 500 meters höjd reser sig på bägge sidor av vattnet. Man kan även göra grottbesök, fiska, klättra, åka på en flotte eller cykla. Här ser man berget med ett hål i. Hålet har uppkommit och väggen i grottan kollapsat. Vid invigningen 1999 flög ett gäng internationella akrobatflygare genom hålet för första gången. Och under akrobatflyguppvisningen 2006 flög ryska konstflygare genom hålet. Intill hålet finns världens högst belägna grotta som är 131 meter högt och 57 meter bred och är 60 meter djup. Berget är 1300 meter över havet och ligger 1100 meter högre än staden varifrån linbanan startar.
Det vore även en serpentinväg upp på berget och vägen har 99 kurvor som symboliserar att himlen har 9 palats. Vägen började byggas 1998 och blev klar 2005. Här kommer vi över det djupaste passet mellan bergen. Vi har nu 1200 meter fritt fall under korgen. Skulle korgen lossa från linan skulle man falla hela 1200 meter. Vilket är så högt att man skulle hinna med att läsa en bön och även sjunga ett par psalmer innan man smäller i backen. Berget har gett sitt namn till Tiananmen-torget i Beijing. Och då är vi framme uppe på berget. Man har en magnifik utsikt härifrån, men även nu är det lite disigt och moln. För det mesta är här molnigt nästan varje dag. Vi fortsätter efter vandringsleden som går runt berget på hög höjd. Det är väldigt grönska i bergen, det är nästan rena djungeln. Där borta ser man hur leden följer bergsväggen. Det verkar vara en häftig led. Det var fantastiskt, med bergsväggen på en sida och stupet på den andra sidan. Och där går man på en smal led fäst i bergsväggen. Ja, man får då inte vara höjdrädd om man ska gå här, med flera hundra meter stup under fötterna. Sangiyai har verkligen en speciell och intressant natur. Det var fantastiska vyer och Kina är verkligen omväxlande på många sätt. I landet finns många häftiga naturscenerier. Det är verkligen imponerande och man undrar hur det burit sig åt när det har byggt leden och att komma på idén med att bygga en vandringsled som denna. Men samtidigt har man gjort stora ingrepp i naturen. Å andra sidan ger det möjlighet att verkligen komma in i naturen och se dess fantastiska natur. Och man gör det snabbt och lätt och man behöver inte vara en bergsklättrare för det.
Man har 400-500 meter lyft under fötterna. Man ser många går hukade och som håller sig tätt in till bergsväggen. Ja, det var verkligen mycket häftigt. Den som vill se och uppleva något mycket speciellt rekommenderas att besöka Sangliai. Det är verkligen en upplevelse att se och att gå längs den häftiga leden. Och här möts vi av bergsfolk som är ute för att tjäna en slant. Det var ju trevligt och för det ville de ha en tia, men de fick det dubbla. Kinesiska yangen är lika mycket värd som svenska kronan. Och här är det 500 meter fritt fall under fötterna. Det är imponerande när man besöker Kina att se alla anläggningar och byggena som det byggt och är under uppförande. Det är verkligen ett land som går framåt på alla sätt och det går fort. Man känner sig väldigt trygg då man reser i Kina och det är disciplinerat och välordnat.
Mitt i allt har man byggt en fotoramp där man kan gå ut på rampen som har glaskolv så man ser 500 meter ner mellan fötterna. Det håller i räcket och knäna nästan skakar på många som går ut där. Det är häftigt att se djupet mellan fötterna då man går ut på rampen. Thank you. Leden är lång. Vi har gått ett bra tag nu. Troligen är det runt en kilometer lång. Här ska vi över dalgången över en hängbro. Och uppe på bergstoppen ser man ett tempel. Och nu har vi förtjänat en kort kaffepaus. Efter kaffet tar vi linbanan vidare igen. Morning, hello!